Vi ska lösa ekvationen 2x upphöjt till 2 plus 1 är lika med 5 plus x upphöjt till 2 med hjälp av miniräknaren. Så att det vi gör då, det är helt enkelt slå igång miniräknaren. Vi väljer grafik, det vill säga nummer 5. Och då får vi upp följande fönster. Graph func, och så står det y är lika med. Och det vi gör då, det är att vi tar våra ekvationer, de här två, och gör dem till två olika funktioner som vi kan rita upp. Så att y nummer 1, den är då 2x upphöjt till 2 plus 1, det vill säga den halvan. Och sen tar vi den andra halvan. Y nummer 2 är lika med 5 plus x upphöjt till 2. Och så använder vi de här funktionerna och skriver in på vår miniräknare för att kunna rita det här. Och då är det bara att börja skriva. Ska vi se om vi får med knapparna också. 2. Och sen måste vi trycka alfa för att få fram bokstäver. Och x är den röda där på plusset. Upphöjt till 2. Plus 1. 2x upphöjt till 2 plus 1. Stämmer överens med den. Och så trycker vi på exe. Går vidare till nästa. Som är då 5. Plus alfa. För att få x som är rödmarkerat där. Upphöjt till 2. Och så trycker vi på exe igen. Så nu har vi skrivit in våra två funktioner här. Och tänker oss att vi ska göra lösningar av den modell vi haft tidigare. Så att vi ritar upp dem här och läser av vad de skär för varandra. Och då trycker vi på draw. Och då ser vi att nu är den fyrkanter uppe och talar om att den tänker. Och där dyker våra två funktioner upp. 2x upphöjt till 2 plus 1, det är den där kurvan, och 5 plus x upphöjt till 2 är den andra. Där passerar vi plus 5, alltså den, och plus 1 där nere. Och då ser vi att det här var inte så himla lätt att läsa av, så att vi tänker att vi vill flytta upp lite så att vi ser tydligare våra skärningspunkter. Och då går vi in på den här V-window, och då ser vi här har vi x-värden från minus 6,3 till plus 6,3. Y-värden från minus 1 till 10, och då kan vi ändra, vi kanske tycker att 12 blir bra. Och så trycker vi exe igen och igen. Och då är vi tillbaka här, trycker på draw. Den ritar upp den första och den ritar upp den andra. Och då ser vi, nu är det mycket lättare att läsa av här, men ja, lättare och lättare. Som tur var så finns det faktiskt hjälpmedel på den här. Antingen så kan vi läsa av då att vi har 1, 2 ungefär på x där. Minus 2 där och 2 ungefär. Men då finns det här G-solv. Trycker vi på den så står det ISCT som står för intersect. Alltså där de skär varandra. Så då trycker vi bara på den. Min räknare tänker en liten stund så får vi förhoppningsvis något svar om en stund. Där. Har vi. Då har vi en skärningspunkt i x är lika med minus 2 och y är lika med 9. Så då kan vi egentligen formulera här att x nummer 1 är lika med minus 2. Eftersom vi bara har x i ekvationen så är det bara x-koordinater vi är intresserade av. Ja, tänker vi, hur får vi tag i den andra? Jo, men då trycker vi på piltangent här. Och då ser vi att då åker krysset iväg och fastnar på nästa skärningspunkt. Och då såg vi att x nummer 2 är lika med 2. Så att genom att använda då den här G-solv så får vi fram då där vi kan räkna ut skärningspunkten med de två graferna. Jag tänker lite först. Den är inte så himla snabb som eran dator den här, så att man behöver nästan pausmusik för att se. Och där fastnar du krysset på första skärningspunkten. Trycker på pilen igen. Så ska vi se att dundrar den iväg. Och fastnar på nästa skärningspunkt. Så, då har vi löst den grafiskt med hjälp av miniräknaren också.